I'm trying to take it as high as it go. I've been by the code, you know how I be. I am a product of putting my curses to rest on my family tree. Can see growth, they tell me they free, but they work for the man. I can't relate, I did it on my code. Welcome to my world, this shit not no joke, I'm right at your throat. Hoping you taking the time to cope with me running my race. You not at my pace. These niggas act like I'm not goated, but already know I've been him on the low. I did it myself, I'm fond of the cold. I don't need your hand, bitch, I'm good on my own. I'm painting my pain, are them thoughts even yours? I give her the pipe, she told me I'm generous, moving real diligent. Blue bands on me, earning my stripes. I say how I feel, I go where I grow. I bag up a fortune, it's all for the sport, I'm feeding my soul. Hej på er och välkomna tillbaka till oss på Schmidman. Idag tänkte jag bara att vi skulle göra en liten snabb genomgång av vad vi har gjort med M5-man. Det var många som har frågat efter uppdateringar. Vi har inte varit jätteduktiga på att filma, men det har varit mycket långdragna grejer som inte har varit så kul att filma helt enkelt. Mycket genomgång av elsystem och bara koppla in allting. Men en stor grej som har hänt är att karossen nu står i verkstaden och motorn är i. Wow! Så med det så överlämnar jag till Andreas som får berätta vad han har haft för sig här egentligen med bilen. För det är ju han som skruvar med den trots allt. Så att Andreas, take it away. Yes, hej. Ja, som du sa så har vi ju att komma ihåg var de här kontakterna satt någonstans. Det hade man ju inte kommit ihåg. Jag har fått sitta med elscheman på dator. Gå igenom alla kontakter. Märkt upp alla kontakter och sen framförallt se då hur allting ska löpa, liksom hur elsystemet ska gå i motutrymmet. Så jag har nog googlat på varenda bild på hela Google, tror jag. Så det fanns väl inget kopplingsschema i BMW-system? Nej, så att jag har ju fått googla mig fram i princip och pratat med väldigt mycket folk. Här är vi. Kolla, vilken grej. Det börjar ta sig. Jajamän, maskin i. Elsystemet för motorn inkopplat. Oljesticka. Startmotor, kommunikationslinan i. Den här går till någonting. Jo, den går till vad heter det, luftmassmätaren. Så den här går också till någonting. Det är lite sådana grejer som inte riktigt är 100, men den här vet jag, det här är också, det är till luftburk. Lite luftmassmätare. Det är så små grejer. En grej man ska veta är att allting passar bara på ett sätt. Så att uteslutningsmotoren funkar i de flesta precis. Fallen. Exakt. Det är lite jobbigt när det inte finns några kopplingsscheman från BMW. Annars har vi tillgång till alla dem. Ja. BMWs egna kopplingsscheman har vi ju här. Men det finns inget från den här bilen helt enkelt. Nej, den är lite för gammal helt enkelt. Men ja, motorn är i. Växellådan är i. Svänghjul och koppling har vi inte monterat på. För det har vi beställt i lite leverans på de här grejerna. Mm. Man får börja malla ihop allting. Det var ju trots allt typ 2 år sedan vi rev isär det här. Då i princip slets ju allting isär. Så nu får man ju börja. Och sakta men säkert gå ihop. Men typ sådana här grejer tar också väldigt lång tid. Hela elsystemet, allting har ju tejpats om. Med en ny sån här textiltejp. Och så gått igenom alla kontakter helt enkelt. Och sen så vill man inte göra någonting i onödan, att man slänger in motorn och så inser vi att ja, vi måste fixa det där och bara riva ut den igen, utan när den väl är inne då bor den där. Jag tycker vi har kommit en ganska bra bit här nu. Ja. På med sargen, börjar dra upp lite elsystem, det här ska ju gå upp till huven. Inspektionslampan, det sitter ju lite lampa när du öppnar, huven öppnas ju åt det här hållet på de här. Inspektionslampa och så har vi värme till spolarvätskemunstyckena. Aktiveringen för lampan, det är en mikrobrytare. Så den ligger ju snyggt här. Den här spolarvätskebehållaren ska vi nog använda igen. Den var ganska dyr att köpa ny. Så den ska vi återanvända. Den här får vi nog köpa ny för den är ju riktigt äcklig. Så det blir nog att köpa en ny sån här. Det måste vara snyggt med. Ja, det är ju det som är viktigt. Man kan inte ha liksom en helt nybyggd maskin med allting och så. Den här förstör ju ganska mycket. Den ser ju väldigt gammal och dassig ut. Svårt att se på film kanske, men den är väldigt gul och men har vi beställt den nu ja. Så ja, systemet. Även slangar och sånt ska ju också bli nytt. Man ser ju det här är ju den här klarlacken som lades på alla motorer.
Och det blir ju inte snyggt. Det ska ju vara så här liksom. Och inte så. Det blir ju dassigt. Så att ja. Och sen framförallt, får man den här svart bara, då kommer ju hela motorn poppa sen. Det är ju det som blir kronan på verket, vad man kan säga. Det känns som att det tunga artilleriet är gjort. Och nu är det bara resten. Hoppas att allting går att få tag på. Ja, det är ju det med. Och det vi inte kan få tag på, förhoppningsvis kanske någon av er kan hjälpa oss. Det är lite grejer som är lite så småfrågetecken som inte riktigt finns än. Som till exempel stötdämpar till krockbalken bak. Ja, men det har vi fått tag på. Har vi fått tag på det? Ja, men gött. Även så verkar oljestickan, oljesticksröret verkar ha fått fötter. Jag har vänt upp och ner på allt. Och jag vet inte vad den har tagit vägen. Men det måste ju finnas. Ja, det är ju, men det är Latins BMW säger att den här inte finns. Ja. Så att det som inte finns, förhoppningsvis kanske ni kan hjälpa oss med det här också. Och begagna så vi kan renovera upp det. Annars så får man helt enkelt bara söka efter det. Eller tillverka. Eller tillverka själv, ja. Alltså, vi hade ett litet bakslag med ledlagren till länkarmarna i bakvagnen. På M5-an och endast M5-an. Och E32an har ledlager istället för bussningar på bärarmarna. De finns inte att få tag på. De har restnoterade i många år. Mm. Så att där fick vi till slut erkänna oss besegrade och anlita en firma som vi samarbetar lite med. Som får tillverka på ledlager till oss. Så att just nu är bakvagnen, eller? Ja, hela bakvagnen. Ja, hela bakvagnen och länkarna och alltihopa är borta härifrån nu. Mm. för tillverkning av de här ledlagren då. Så det var det enda alternativet. Vi satte i ett par egensvarvade polyuretanbussningar bara tills vidare. Men det gick ju för att rulla upp bilen på transport och så här. Men inte för att köra med. Såna här grejer dyker upp ibland. Men de säger att ja, men nu kommer de komma in i december. Sen blir det januari och sen så vet man inte helt plötsligt alls. Mm. När de finns i lager igen. Och då får man ju försöka, antingen får man tillverka eget eller så får man hitta begagnat. Mm. Men ledlager är ju svårt begagnat, det är ju svårt att pressa ur dem. Ja, det kan man säga. Få dem att vara hela. Det är bara att tillverka. Ja. Och det finns ju ingen som tillverkar dem, så att vi får ju vara det första som tar fram det då. Ja, det är ju lämförde. Och det är väl lämförde som gör BMW också kan jag tänka mig. Precis, och ingen av dem har i lager. Vi har beställt stötdämpare. Just det. Amen. Också en grej som har jävligt svårt att bara få tag på. Vi vill inte köra med typ coilovers eller så här, utan vi vill gärna köra något som är så nära original som möjligt. Och då tittar vi på Bilstein. Bilstein har haft lite produktionsproblem, men vi mailade dem och sa att vi behöver ha tag på det här typ nu till det här projektet. Och då sa de att de skulle fixa det. På 2 veckor ska vi få tag på dämpare. Tack Bilstein för att ni kunde hjälpa oss med det. Det känns som att hela det här projektet har varit en prövning för typ alla tillverkare i hela världen. Med, för att det känns som att väldigt många har produktionsproblem på diverse delar. Det går att få tag på, det är materialbrister. Det är det här eftersläntandet av härvan som bara fortsätter. Ja, sen pandemin så är det väldigt många som har problem med i produktionen. Det är brist på råmaterial. Brist på andra komponenter och så vidare och så vidare. Så om 2 veckor har vi stötdämpare och förhoppningsvis så är ledlagren klara också. Yep. Är ledlagren klara, vi har fått stötdämparna, då kan vi börja sätta ihop hjulupphängningen på riktigt. Precis. Och då börjar vi ändå närma oss. Ja, då har vi ett fungerande chassi. Sen ser det mäckat dit allting i bromsväg. Så att vi får bromsat allting runt omkring. Då är det i princip bara att fokusera på yttre detaljer som stötfångare, skärmar och få igång maskin också, så att vi får den drivande. Men så länge vi får ett rullande chassi som är bromsat och allting, då har vi också kommit en bra bit. För det är, just nu så är det väldigt mycket sån här, okej, men vi börjar lite där. Okej, det finns inga ledlager, då måste jag riva ner hela bakvagnen. Jag står helt fast, bilen står fast på liften, vi kan inte göra någonting bakvagnsväg. Så vi måste få tillbaka den, smacka upp den så vi kan få med stötdämparna bak. Så vi kan få med bromsarna bak och dra alla vajrar och handbroms. Det kan vara en liten detalj som bromsar upp en hel del. Och då får man helt enkelt, ja, vi får börja och försöka få i maskin då. Helt enkelt. Och det var lite så som hände. Ja. Jag rev ner bakvagnen och sen så, men nu plockar vi in motorn då. Så det är lite så här, vi får jobba lite där. Och sen så stannar det, så har vi försökt att få upp bollen på den och så gör vi där tills vi inte kan mer och då får vi börja lite här igen. Så att vi
lite så fram och tillbaka, men då går ju allting upp samtidigt. Ja, precis. Så att, ja, det ska göras någon gång. Precis, exakt. Men det känns jävligt bra. Så här nära har vi aldrig varit. Nej, det är inte. Nästa avsnitt kanske uppstart. Ja. Andreas har lovat henne att vi ska starta nästa avsnitt. Kanske inte vattenfylld, men i alla fall starta så att den tänder och går lite så här. Ja. Oh, no, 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 no. Då är det fest här inne. Vi får se hur det blir med det, men det är inte omöjligt. Tack för den här gången. Inte ett långt avsnitt. Vi återkommer med mera när det är mer att göra, helt enkelt. Jajamän. Ha det gott. Hej då. Perfect. Det är bara resten kvar.